Karin Jansson och bor i Sibbila. Och vad intressant det blev när man läste din bok, Anders Mattsson. En varm applåd nu till Anders Mattsson. Här ska vi ha boksläpp. Tänkte du göra så där att du släpper i marken? Nej, det har jag inte tänkt. Den är för fin för det. Vi låtsas nu. Nu släpper vi den. Pang! Har ni sett hans bok? Upp en arm. Ja, jag sa att den är tyngre än en bebis och tjockare än Bibeln, sa jag när jag fick den i somras och fick förmånen att läsa den i förskott. Det har gett mig otroligt mycket och jag berättade för dig att jag blir fascinerad och glad av arbetet men helt bedrövad och ledsen flera gånger av berättelsen. Och vi ska prata lite nu dels om hur du har arbetat men kanske också lyfta fram några av dessa öden som faktiskt fick mig att börja gråta hemma när jag läste. För det är så fina personskildringar ur en svår tid här i bygden. Anders, först måste jag fråga. Det finns ju redan en bok om Lekvattnet. Vad fick dig att tänka jag börjar skriva en till? Nära, mycket nära. Ja, det har ju kommit fram under senare tid. Möjligheten att ta del av digitala arkiv. Både kyrkoarkiven i Sverige och kyrkoarkiven på norska sidan. Sedan så visar det sig att Torsby kommun har tillgång till digitaliserade arkiv för kommunfullmäktiges protokoll i Lekvattnet. Och det är ju en guldgruva att ösa ur och det hade man kanske inte tillgång till på samma sätt längre tillbaka. När Elis Hasselstig skrev boken om Lekvattnet, som ju är en databank utav Guds nåde, men han är, jag tycker nog att han är utanför Lekvattnets gränser mycket också, och det går att göra ett helt annat upplägg, tänker jag. Sen har ju Lekvattnets hemsida är ju också en guldgruva som har kommit till i senare tid, och där har ju folk i gemen, skulle jag vilja säga, bidragit med leverans av foton och berättelser som förs in under respektive gård eller torp, under respektive hemman. Bredsjöns hemman, Södra Lekvattnet, Norra Lekvattnet, Vittjärn, Långsjöhögen och så vidare. Och det där har inte bearbetats på något mer systematiskt sätt. Och då har jag kunnat dra växlar på den information som finns på Lekvattnets hemsida. Och då har jag haft i det arbetet väldigt god hjälp av Benny Ljus. Var har vi Benny? Som jag tycker vi ska ta och ge en varm applåd vad han nu är. För det är ju han som är mannen bakom den där hemsidan. Benny! Var har vi Benny Ljus? Var är han? Han finns inte här. Han var här alldeles nyss. Han var här nu helt nyligen. Ja. Han har gömt sig. Han har gömt sig, men han kommer nog snart. Så det är saker och ting som har gjort att det har varit nya och bättre förutsättningar att dokumentera historien. Och sen kan man göra det på ett annat sätt. Jag har ju försökt bygga in en berättelse med 7 kvinnoöden, 7 generationer. Ända från Karin Jansdotter Kekkonen som var född 1776 på Kecktorp här i närheten. Och sen ända fram till den sjunde generationen som bor i USA. Det ger en viss spänst åt berättelsen, tycker jag. Sen pressar jag ner årtal så mycket som möjligt i fotnötterna så att det ska kunna vara relativt enkelt att läsa. En bygdebok har ofta en tendens att bli väldigt mycket siffror med födseltal och dödstal och tal för vigsel och konfirmation och så vidare. Det har jag också, men jag försöker få ner dem i fotnötterna. Sen är det en sak som också är speciellt.
Och det är att det finns ett digitaliserat, eller det finns ett register som ligger ute på nätet. På Lekvattnets hemsida, om man går in under de olika rubrikerna, så är det en rubrik som heter Böcker nya. Och då trycker man på Böcker nya. Och så trycker man på den här Lekvattnet, Historik och levnadsöden. Då kommer det upp lite brödtext och sen så står det personregister med blå text. Och då trycker man där så kommer det fram ett personregister på 1200 namn med kompletterande uppgifter till vad som står i den här boken. Och ibland så blir det ganska långa utläggningar i det här personregistret. Och det beror på att det passade inte att lägga in det i själva bygdeboken, men det passar som en god upplysning för de intresserade. Och det ligger i registret. Jag tror det var någon som drog ut det. Arne Vanvik, han har dragit ut 80 sidor, sa du Arne. 80 sidor, han nickar. Det är personregistret. Ja. Tack. Ja, det var ju så att du var gäst i studion när jag gjorde radio också. Och vi konstaterade efteråt att du är den mest lättintervjuade jag har haft. För det bara går av bara farten. Så det är helt underbart uppdrag att intervjua dig. Och det var roligt när du var i radion och berättade. Men alla här kanske inte vet vem du är. Ska du bara berätta, är du historiker, är du lärare? Vad kommer du från för håll? Ja, min mor Annie Mattsson kommer från Koja i Långsjöhyden. Och hon flyttade, hon födde 1918, flyttade då 1934 till Vittjärn, det stora röda huset ovanför gamla tullstationen. Och där bodde hon i många år innan hon gifte sig då. Och då var jag på somrarna mycket hos mormor och morfar. Och var med i Hershavé och jag fick en peng. En gång kom jag ihåg utav morfar, Johan Mattsson, som var född 1878. Och gå ner, det var högsommarvärme. Och gå ner och köpa en loranga i den lilla affär som fanns då i Vittjärn. Det var en som hette Gunnar Olsson som stod bakom disken två eller tre dagar i veckan. Det var på den tiden. Så att, och sen så växte jag upp i Torsby. Tog realen där, studenten i Karlstad och sen Uppsala. Och läste företagsekonomi och doktorerade i företagsekonomi 1972. Och sen jobbade på Värmlandsbanken. Blev ekonomidirektör där och vice vd på slutet. Och sen blev det ju fusion inom bankvärlden. Värmlandsbanken gick upp i Gota Bank. Och jag hamnade så småningom på Nyföretagarcentrum i Karlstad. Som jag var föreståndare för i 10 år. Ja, det är korthet. Man undrar ju hur lång tid det tar att göra en sån här bok. Kommer du ihåg när du började och tänkte det här blir en bok? Ja, jag höll ju på då när jag återvände till Karlstad från Stockholm i mitten på 90-talet. Fick mer tid över och skriva böcker. Det blev ett antal, bland annat om Värmlandsbankens historia och Skogsfinnen och kyrkan. Långsjöhöjden, Finnhemman i Lekvattnet och så vidare. Men sen så började min dotter med antikverksamhet, second hand i Stockholm. Och då fick jag hjälpa henne rätt mycket. Så det var ett uppehåll på 10 år vad gällde bokskrivandet. Och sen när den verksamheten upphörde så började jag skriva igen. Jag har hållit på i 8 år med det här i snitt 2 timmar per dag. Och jag har inte räknat ut hur många timmar det blir, men det är åtskilliga. Nu har Benny Ljus dykt upp. Ja, vi pratar om dig förut. Du får vinka till folket här. Sträck upp handen. Det är Benny Ljus som är mannen bakom Lekvattnets hemsida. Ska vi ta och lyfta upp det som bär boken? Människoödan. Är det något av alla dessa, och nu är det ju hundratals år vi pratar om här, men är det något människoöde som har drabbat dig lite mer som du vill berätta om? Ja, det är ju många dramatiska levnadsöden här. Men det gäller ju ett sånt här tillfälle att ta ett exempel. Och kanske det som har
berört mig mest var ju ifrån myrgubben i Långsjöhöjden. Jag tror att var det 15 eller 16 barn? Ja, 15 barn. Jag fastnade också för den berättelsen. 15 barn. Och ja, jag tror att, och det var tvillingar i omgångar också. Bland de här 15, annars är det svårt att hinna med 15 stycken. Men det var rödsot och det var mässlingen och det var allt möjligt som tog den ena efter den andra. Och sen var det, jag tror att det var tre möjligen fyra som klarade sig, han nådde vuxen ålder. Och den ena, han hängde inte riktigt med, han var inte med i matchen riktigt. Så han dog på en mentalsjukhus när han hade nått vuxen ålder. Så det var ju två eller tre kvar. Och det är ju tårrypande berättelser när man läser kyrkboken här. Ja, man fattar ju inte hur det går till. Och sen så var ju den här Paul Mattsson som bodde där. Han var inte Guds bästa barn utan han höll på med lite med hembränning och olovlig nävertäckt och annat. Så att de myndigheterna och prästerna jagade honom. Här för han skjuter sig inte. Så det var nog ingen, det var väldigt tungt att läsa. Ja, jag fastnade faktiskt precis för den här berättelsen. Dessutom var det lite speciellt med namnen på de barn som var när det hade blivit 10 barn och sen började bli 11, 12, 13, 14. Då fick de heta det. Fast han gjorde om, de gjorde om namnen lite så de hette typ Elftina och Tolvina och så här. Väldigt speciellt kring namnen. Men det var så att när maken här Paul dog och hon var kvar, då var det bara ett av barnen kvar. Och det var just det här som slog mig. Hon har tagit avsked av 14 barn. De flesta dog som barn och sen några blev vuxna. Men när maken dog och hon blev änka så var det bara hon och ett barn kvar. Hur går det till att leva och bära den sorgen? Har du funderat på hur det gick till? Hur var det? Ja. Och sen ska det sägas att nu är inte... Det som också slog mig att det här är inte länge sedan. Vi pratar inte 1600-tal. Jag tyckte de svartaste, svåraste åren här i Lekvatten tycks ha varit 1850 till 1890 ungefär. Mm. Men berätta, vad tänker du kring? Ja, det var ju... Man flydde ju fältet i många fall. Utflyttningen till Norge var väldigt stor. Den belyses i aggregerade data i den här boken också. Och sen... flykten till USA. Och det fanns ju, jag tror att jag inte gör något övertramp om jag säger att Lekvattnet tillhör de tre socknar i Sverige som drabbades relativt sett mest utav utvandringen till USA. Det var över 1500 registrerade utflyttningar till USA från 1860 till 1910. Och då ska vi veta att befolkningen som mest i Lekvattnet, det var högst 1865, då ligger vi lite knappt 1600 personer. Och idag, hur många är det? Hur många skällar har ni i Lekvattnet idag? Skatteverket vill inte att jag skriver mig här, så jag skriver i Magnskog, men jag tror det är 200 skrivna. 200 skrivna? Mm. Ja, annars kunde jag bidragit där lite, men det får jag inte. Men det är mera, det bor ju sommartid, det är ju folk lite överallt i torpen, det är mycket norrmän. Det är väl dubbelt så mycket folk här. Jag tror vi tänker så att det är 400 på sommartid. 400 sommartid. Mm. Ja, så ligger det till. Mm. Stämmer det att den högsta siffran jag hittat här för Lekvattnet är 1560 någonting, ja, någonting antal innevånare? Och det är inte heller jättelänge sedan. Nej. Det är ju då kyrkobygget och allt det här 1850-tal någonting. Ja. 1865 tror jag är det högsta talet. Mm. Sen en annan sak man funderar på. Jag pratade med några som har gått Sjutorpsleden och jag vet att när jag gick där så fastnade man på små skyltar. Det står lite berättelser. Här har det legat en gård. Den här familjen reste till Amerika och då är man mitt i nowhere. Och så förstår man mycket tack vare din bok också om hunger och fattigdom. Att det är riktigt, riktigt svårt. Sen blir man fascinerad. Hur får de ens energin och tanken och visionen och modet att bryta upp? Gick det någon sorts
propaganda, eller hur gick det till det här med Amerika-värvningarna, eller vad jag ska säga? Ja, jag tror att man följde grannens exempel. Det började på den första vågen i slutet av 1860-talet, och det var särskilt Fäbacken drabbades. Det var ju flera familjer som familjegrenar, de försvann samtidigt och i slutet på 1860-talet. Och sen så kom det väl information om att det går ganska bra här, det är större skördar och det är mer gott om mat, och det här är framtidslandet, och det spreds här, var det fattigt och besvärligt. Och sen kom det ytterligare en våg på 80-talet och sen i början på 1900-talet. Och många fick det ju bättre, inte alla, för det var ungefär 10% återvände, och en del dog under resans gång och en del dog på plats och misslyckades. Men många gick det bra för, och vi har väl en solskenshistoria kan man säga i den här Vilhelmina Matsdotter som jag följer, som en av de här kvinnorna bland de sju som 1904 bryter upp från koja i lekvattnet och beger sig till North Dakota för att jobba som barnpiga hos en norrman som heter Ole Johansson, som kom från norra Abrahamstorpet på andra sidan gränsen. Det ligger i Vingefingskog, men inte alls långt ifrån Öjermon. Och avståndet mellan koja och norra Abrahamstorpet är ungefär 5 kilometer fågelvägen. Och det visade sig att han var enkeman, hon skulle passa grabben, men det dröjde ju inte länge förrän en kärlekslåga tändes. De gifte sig, ja, hon blev ju havande, och sen gifte de sig, det är som det är nu för tiden i många fall. Och de byggde ju upp en farm där. Det var herrgårdsliknande byggnad som byggdes just före första världskrigets utbrott. Och de här sädesmagasinen, för det var spannmålsodling, det var frågan om, det var som zeppelinarhangar som byggdes då 1913-1914. Och det finns bilder på detta i boken. Arealen som den här Ole Johansson hade fått sig tilldelad, det var generösa villkor som erbjöds invandrarna på den tiden om man upptog ny mark i prärieland. Och North Dakota var en gammal indianstat, och det var prärier, flätt mark mestadels, lätt kuperad. Han fick 1900 hektar sig tilldelad, och då kan ni jämföra med de skogsskiften som bönderna normalt sett har nu för tiden, att det var någonting annat än man kunde se i lekvattnet och Fryksdalen, för en del även på norska sidan. Och så där byggdes upp en rikedom där, och de köpte sig en bil tidigt, en Ford. Åkte kring på helgerna och besökte olika platser i omgivningarna. Alltså från fattigdom, armod till ett gott liv. Och de tyckte att USA hade gett dem så mycket så att de ställde alltid upp och firade nationaldagen den 4 juli. Den blev helig för Vilhelmina och Ole och deras barn. Jag tänker på din egen släkt. Vad i din, när du har forskat har du förstås hittat mycket kring just din bakgrund. Är det något som har förvånat dig? Något som du inte kände till? Sådär som du verkligen har tyckt var fint att hitta? Ja, jag tycker ju att det har varit väldigt trevligt att kunna bygga upp det här 7 kvinnogenerationer. Man börjar med den här Karin Jansdotter Kekkonen som föds här i närheten. Växer upp här. Och hon gifter sig med en gosse utav släkten Hämmerleinen. Och de flyttar över. De fick 11 barn. 4 stycken dog i rödsot inom loppet av en vecka i slutet av 1812. Sen flyttade de över till andra sidan, till Sätermattes, rakt över på andra sidan, Lekvattensjön.
Och där tappar de två söner inom loppet av två dagar i mässlingen. Det är 1820. 1821 så kommer Carl Axel Gotlund på besök hit till Lekvattnet. Han hade träffat den där Mattes Olsson Hemmeläinen och hans dotter Annika nere vid tinget, vid tingstället i Västanvik utanför Torsby. Men nu kom han på besök några dagar senare. Och han skriver att Mattes, han kunde skriva finska som en kung. Och han läste Syraks bok och ja, han kunde tala finska flytande. Detta är alltså 1821. Så skulle han övernatta. Och Gotlund var ju känd för att han gärna uppsökte ungmöarna fram på kvällskvisten. Så han smög in till den här Annika som var i livstugan. Men sen hade han otur, Gotlund, för att han hade två jakthundar med sig. De där följde efter en liten stund. Så dörren var lite öppen på glänt och sprang bort till livstugan. Och då vaknade husmor Karin Jansdotter och anade oråd. Så hon gick över till livstugan och det slutade med att Gotlund fick sova ensam i livstugan och Annika fick följa med tillbaka in i storstugan. Så den gången misslyckades han. Detta skriver Gotlund om i sin berömda dagbok från 1821. Ja, sen så kommer det ytterligare tre generationer i påbyggnad med kvinnor som vi följer här. Och det är ju långa och dramatiska öden. De flyttar till Delsbo, det är oäkta och barn och dumpade hustrur och allt möjligt. Men vi kanske inte ska gå in i detalj på det. Det kan räcka så mycket. Unnar alla en läsupplevelse här, för det är, nej men det är mycket, man tänker så mycket på vardagen när man läser den här boken. Kvinnorna är ju i princip ständigt gravida och havande och samtidigt massor med barn och så fattigdom, och kanske mannen är på skogsarbete. Vi har exempel på att det var väldigt mycket män härifrån som åkte norrut och arbetade på säsong, om man säger. Så att, ja, man funderar mycket på vardagslivet, hur de... Jag kan ju nämna en sak som är intressant här, för det finns besök ända utifrån Hälsingland här idag. Från Kårböle, en dam som heter Elisabeth Sigfridsson, jag vet inte om hon har kvar här. Jo, där sitter hon. Och hennes, var det farfar? Jöns Sigfridsson, han var född 1854 i Västra Mellanstugan i Långsjöhöjden. Och han begav sig då till upp till Los på skogsarbete. Och inte nog med det, jag tror det är fyra eller fem av hans syskon som också begav sig dit på skogsarbete, och även två systrar begav sig dit. Så det var i stort sett hela familjen, eller samtliga ungdomar, begav sig dit och slog sig ner där och etablerade sig på olika sätt. Och en dam där, Britta Sigfridsdotter, hon var väldigt framåt och ägnade sig åt bageriyrket. Hon blev bageriitkerska. Och den andra gubben hon hade, han fick jobba som anställd i hennes bageri. Så det var tydligen en duktig kvinna, den där Britta Sigfridsdotter. Det var inte så vanligt att det var på den tiden. Det brukar ju vara tvärsom att det är Karin som bestämde, men det var hon som bestämde. Och hon var syster till den här Jöns Sigfridsson. Så det är lite kul att vi har besök ända ifrån Kårböle i Hälsingland. Och jag tänker att vi har ett levande arkiv här och sen sitter Mats Mattsson där. Jag tror ni får prata lite med varann. För du har pratat om det här med Los och allting. Så det finns lite, ni hittar varandra, ser jag. Det är bra. Du har haft lite hjälp också av Mats, tror jag. Ja, Mats som sitter här. Hej Mats. Hand upp. Så vi ser vem Mats Matsson är. I Norrgården, Mittkämp. Sitter där. Mats Matsson och jag och Tore Matsson, som tyvärr är borta, gjorde en liten tur här 2019 i juli månad. Och då åkte vi över till norska sidan.
För Mosevatten ligger ju direkt på andra sidan Långsjöhöjden där. För det är ju så väldigt mycket kontakter över gränserna, relationer över gränserna. Och då, vi åkte ju på vinst och förlust, men vi hade ju turen att komma fram till Östra Mosevatten som är en plats med persongalleri som beskrivs ytterligt noggrant i den här boken. Och där träffade vi gårdsägaren Yngve Silkisberg. Och Yngve, det var en annan person där som gick omkring arbetsklädd. Och det visade sig att det var en elektriker från Roverud. Han heter Uno Johansson. Och den här Uno Johansson, han sa att jag är uppväxt här i grannstället. Det heter Hagen, söder om Östra Mosevatten. 200 meter ungefär, vill jag tro. Och då så sa han att jag och min pappa, förstår du, han kommer ifrån Kristoffers torp i Färbacken. Jaha, hur är det? Ja, det är en sån som heter Mattsson som har skrivit en bok som heter om Långsjöhöjden. Och där står det, där berättat om min pappa och hans förfäder. Ja, det är jag nu, sa jag och sträckte fram handen. Det var ju helt otroligt alltså, det måste jag säga. Och då får vi några kort också, så Mats är med och vi har ju ett fina herrbrev från 1863 där det står på. 64! Inte 63 utan 64 står där på herrbrevet som är hos Mats Mattsson, som är ett fantastiskt herrbrev. Och det är med i boken lite som man ser, ja. Och det var ju en jättestor och fin rökstuga i Nordgården i Vittjärn, som är dokumenterad utav både Aurelius och utav Kajlan. Och finns med i den här boken Försvunna rökstugor. Och jag har den med också i min bok. Och den brann ner 1919. Vad säger du? Ja, vi säger 19. Ja. Jag säger. Och det var ju en tragedi. Och där har Mats föräldrar byggt ett nytt hus på stället där på 30-talet. Så är det. Alltså om jag får bli lite personlig, så tycker jag det är väldigt roligt att läsa om Sibylla. Kan det stämma att det har varit en bosättning där alltså från 1653 som det står i boken här? Ja, det är i den i farans riktning så att säga. Vittjärns hemma upptogs 1653, men då upptog han Sigfrid Josefsson Hemmeläinen Vittjärns hemma. Men då bodde han inledningsvis vid Vittjärnssjön, som ju ligger nedanför Läbbik och Pojansana och Olastorp, den lilla sjön där. Där har du sommarställe nu, Benny. Ja, han har sommarställe där, säger han. Så jag har rätt ute. Och där, men det visade sig att marken var lite för dålig där, så flyttade han längre norrut till en plats som heter Sibylla. Omkring 1560. Och det jag är jättenyfiken på, fick jag ju lite, alltså det är väldigt intressant att läsa att Kejlan kommenterar Sibylla eller Sibylla och två andra torp och säger att det var fina rökstugor där, för alla har sagt att det har aldrig varit rökstugor på Sibylla, och så har jag sagt att det är ju omöjligt att de inte skulle ha nyttjat den bästa tekniken om det nu var en gård där. Under skogsfinska tiden så måste ju de också haft en rökstuga, och det hittar jag belägg för det. Så sånt här kan man hitta jättespännande. Det är ju nördar alla vi som är här, eller hur? Anders, du har fått sälja många böcker idag. Jag hoppas det. Har du kvar några? Ja, det finns. Har du med dig? Ja, men... Är du här imorgon också? Ja. Jag tycker vi ska faktiskt... Jag tycker vi ska stå upp och ge Anders en applåd, för det går inte att beskriva. Och jag tror en del av applåden, Benny, tar åt dig också. Vi står upp och applåderar den här fantastiska boken. Det finns så mycket.
saker man kan prata om, men jag vet också att du vill överlämna boken lite högtidligt. Och vi kallar upp då som representant Björn Nilsson. Kommer du fram som representant och ordförande för Hembygdsföreningen? Ni får sitta ner, så ska vi sedan få Hembygdsföreningen tala också här lite. Kajmen Kvinna den 6 augusti 2022 till Lekvattnets Hembygdsförening. Med denna bok som gåva vill jag hedra föreningen för 100 framgångsrika år i kulturens tjänst. Må föreningen gå en lysande framtid till mötes. Anders Mattsson.